ändå hur lustfyllt och roligt det är att vara förälder. Så det, och att det tycker jag är så viktigt också i det här när det gäller föräldrastöd eller föräldraprogram. Alltså, jag tycker man måste ha roligt då. Man måste ha roligt när man träffas och man måste känna att vi träffas egentligen mest för att vi tycker det är så himla kul det här med barn och så roligt att prata om det. Så spännande, va? Och man ska skratta mycket, man ska ha mycket kul på de här grupperna. Det får inte bli för problemet på något vis och tungt, va? Då har man... därför att det finns lite grann det där jag kan ibland möta det där att man liksom, när man pratar barn då ska det handla om svårigheter eller bekymmer eller problem och det är inget kul att vara barn om de vuxna hela tiden går och funderar på vad det är, hur tungt och svårt och jobbigt det är att ha barn, man vill ju känna att man är en glädjekälla i föräldrarnas liv i första hand.